Hej, det här är Maria, sköterska från barnsjukhuset. Hej. Jag tänkte bara att jag skulle stämma av med er inför skolbesöket på måndag. Ja, kommer Mattias med? Ja, men vad bra. Jättebra. Ja, men jag kanske kan prata lite med honom. Ja, perfekt. Ja, du behöver inte stå där framme. Nej, du kan sitta nere i din bänk och så. Du behöver inte säga någonting om du inte vill. Och vill du säga någonting så bara vinkar du till mig så kan du prata. Det är jättebra. Okej? Okay. Då ses vi då. Hej allihopa. Jag heter Maria och jag jobbar som sjuksköterska på Drottning Silvias barn- och ungdomssjukhus. Och jag har kommit hit idag till er för att Mattias har bett mig komma och berätta vad han håller på med på sjukhuset och varför han är där så mycket och borta härifrån. Mattias, han har ju fått en sjukdom som heter Hodgkins lymfom. Det är konstigt ord, eller hur? Det är en typ av cancer. Men vet ni vad cancer är för någonting? Att åka ut i skolan och följa med de som är sjuka, de barnen och ungdomarna, det tror jag är viktigt för dem. Jag tror att det är gör att de kan våga gå till skolan. Jag tror att det är färre som stannar hemma från skolan för att det är någon som har varit där och tagit emot frågor. Om man inte skulle göra någonting åt det här, om man inte skulle ta bort det, då skulle man dö av det. Så det gäller att få bort det. Så all cancer är faktiskt farlig cancer. Det är rätt. Och så ville du fråga något. En del ställen så är de väldigt oroliga och spända och det är tyst. De vågar inte fråga. På andra ställen har de mycket frågor. Och ibland kan någon bli ledsen och någon har egna erfarenheter och som gör att det är tufft med det här. Men det brukar bli bra när man får lägga frågorna på bordet och prata om det. Så brukar det bli bättre och lugnare. Guldmedicin, då tappar man ju håret. Precis. Guldmedicinen har dåliga. Precis som du ser på Mattias har han tappat håret. En stor sak för barn och ungdomar är ju det här att cytostatika kan göra att de tappar håret. Och att de blir förändrade i utseendet. Det är någonting som jag tror alla är, de som är sjuka är rädda för. Reaktioner från kompisar och kompisarna är också rädda för att någonting blir annorlunda. Så att det är en viktig sak att prata om. Att det är medicinernas fel som gör att man tappar håret. Och att det kommer tillbaka när man inte behöver ge mediciner längre. Och det är viktigt att prata om att de får ha kepsar och mössor på sig inne och så. Så att det inte blir någon som kommer och tvingar av dem kepsen när de går i korridoren eller sådär. För att det är en trygghet, tror jag. Kan de någonsin komma tillbaka efter det? Om de kan komma tillbaka efter man har tagit bort dem. Det finns alltid en risk att de kommer tillbaka. Så därför måste man hålla klasskompisarna till den som har blivit sjuk. Jag tror att de, när de vet vad det handlar om, när de har kunskap om vad som händer och varför de är borta ifrån skolan eller för att de blir förändrade utseende, så tror jag det blir, de blir tryggare. Och då tror jag att de blir goda kompisar. Vad hoppar du ner för den? De skyllde på oss lite, va? Den, du vet, det finns en röd trapp. Alltså, vet du den röda som vi kallar toaletten? Den som går runt så här. Man åker in i en rutschkana. Jag tycker det här är ett jättespännande jobb. Jag tycker det ger väldigt mycket, även om det är tufft ibland. Och även om det inte alltid går bra, det är inte alltid alla som överlever. Så, och det är klart att då blir man ledsen och berörd. Men det ger så oerhört mycket att möta alla de här barnen och ungdomarna och föräldrarna. Och jag är helt fascinerad över hur mycket människan växer när man är i svårigheter. Hur fantastiska människan är.